den här strategin att sätta i höstens budget? Det är klart att det kommer att synas i budgeten. Vi har redan idag anslagit pengar för också att genomförandet. Vi har ungefär 1 miljard fram till 2019 som är anslaget för det här. Så att visst, det syns det redan spår i den budget vi har lagt och också den långsiktsbudget som finns. Representanter för branschen var ju här och de sa så här att de förutsätter nu att när det nu finns mål och en strategi lagd att det då inte kommer att komma skatteförslag som går i motsatt riktning, alltså som skulle sänka konkurrenskraften för det svenska jordbruket. Vi är ju väldigt tydliga i de skrivningar som finns att vi ska ändamålsenliga skatter och avgifter.